Hej allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Jag hade bara tänkt att snabbt, eller för det första tänkte jag bara säga att förlåt, det är så himla dålig bild, men det är min kamera. Alltså den har jättedålig bild som ni kanske märker. Så jag ber om ursäkt för att det är lite suddigt och så, men jag kan inte riktigt göra något åt det för min jättedumma dåliga nya mobil som är så. Men jag ska i alla fall få en ny sen, så att det är bra. Men i alla fall, jag tänkte för det första bara säga att Karin-låten har släppts på Spotify nu. Alltså en låt som jag skrev själv som är med i Karin-serien, i den senaste säsongen av Karin-serien. Och jag har skrivit den helt själv. Och alltså allting, hela texten och melodin. Och jag har bara hittat på allting själv. Vilket är väldigt stort för mig, för det är typ min första låt jag har gjort. Och jag har faktiskt släppt en till låt som är en Halloween-låt också på Spotify. Och ni hittar den på Spotify under mitt namn Tuva Sundgren. Det är alltså mitt artistnamn, det jag heter då. Men ja, så att gå jättegärna in och lyssna på den på Spotify om ni vill. Jag hade bara tänkt att informera om det ifall ni inte vet. Jag är så förlåt, det är så sudd, men jag kan verkligen inte göra något åt det. I alla fall. Vad tänkte jag säga? Och sen kanske ni undrar vad som kommer mer för julvideor och sånt. Och ja, vi får se. Jag hade i alla fall tänkt att göra, ni vet, när jag öppnar en Pet Shop från kalendern och sånt som jag brukar varje år, så kanske det kommer komma en extra video som, alltså typ likadant som förra året då. Men ja, det kommer det bli ganska ofta troligtvis, för att jag kommer vilja dyka upp ganska mycket här förhoppningsvis, för att det är ganska många, det är ju typ varje dag ju, så att jag vet inte hur ofta det kommer bli, men det är bara att videorna, alltså gud förlåt dig, så jag kan inte göra något åt det, men det är bara att videorna kanske kommer bli lite ja, sena. Så att igår var det ju 1 december. Eller för mig i alla fall. Och då så la jag aldrig upp någon där jag öppnade lucka 1. Men det var bara för att jag hos pappa och den kalendern med Pet Shop är hos mamma. Så att det blir lite konstigt. Så att jag ville bara säga det också. Att det blir, ja, och nu har jag bara varit hos pappa. Så att jag kan liksom inte gå dit och filma in det. Så alltså, det blir jättekonstigt. Så att jag måste ju vara där för att göra det. Så att det kommer bli lite, vi har ju bara hos mamma på helgen och hos pappa på vardagarna. Så att det blir lite konstigt. Men ja, bara så ni vet. Så att det är typ därför som de är lite sena också. Men det kommer komma massa roliga, mysiga julvideor. Så att, ja, det var bara det jag tänkte säga lite snabbt. Bara säga att Karin-låten släpps och vad jag har för planer. För ni kanske inte riktigt vet vad jag har för julplaner. Men ja, det är i alla fall de planerna jag har. Så ja, det var i alla fall det jag tänkte säga. Så hoppas att ni vill lyssna på Karin-låten och att ni ser fram emot alla mina julfilmer. Så jag tror i alla fall det kommer bli jättemysigt. Så ja, vi syns i nästa video. Hej då!